Jag tycker att Skutberget i sig är ju en väldigt vacker miljö och härlig plats där många människor är ute. Så varför inte ta hit konsten? Det är väl härligt om man kan upptäcka nya fina saker. Vad skulle det kunna vara då? Ja, som idag till exempel. Konstverk eller tavlor. Det kan vara skulpturer, installationer av olika slag. Kultur- och fritidsförvaltningen räknar med att förslaget får grönt ljus av politikerna nästa vecka. Och man vill nu få in mängder med kreativa förslag. 225 000 kronor finns till förfogande. Den här tävlingen har fått Karlstad-konstnären Jörgen P. Karlsson att tända till rejält. Jag tycker att det är en fantastiskt bra idé. Alltså, konst på annorlunda ställen och olika annorlunda miljöer är ju jätteintressant. Vad får du för spontan idé direkt? Ljudinstallationer. Man skulle kunna mötas på olika sträckor här av ljud. Alltså av hejarop, någon som hejar på en på vägen kanske. Eller uppmuntrar en. Idéer har han inte brist på. Jörgen har tidigare gjort en del videokonst. Skulle det funka på Skutberget? Det kan absolut vara något. En spontan tanke är ju kanske en videotunnel någonstans längs vägen när man möts av medlöpare kanske. Hit kommer folk för att få rekreation, för att ha en skön stund. Då kanske inte konsten ska ta för mycket uppmärksamhet då? Nej, det kan nog stämma. Det får vara en avvägning mellan miljön runt omkring och ett verk såklart. Det får inte störa för mycket. Det finns ju olika anledningar till att man går i spåret i och för sig. Det gör det. Du kommer söka? Ja, jag är väldigt sugen. Absolut.